vipassana meditation och förnimmelser. Jag tänkte gå in lite närmare på vad förnimmelser är och varför man ska observera förnimmelser inom sin kropp. Vad är en förnimmelse? När vi observerar i vipassana meditation så är det våra tre inre processer som vi observerar. Det är det enda som finns att observera inom oss själva. På det mentala planet är det tankar vi observerar, tankeprocesser, tankehistorier. Vad är en tanke? En tanke är en typ av biokemisk reaktion i hjärnan. En form av energi som sänder ut, beroende på vilken sorts tanke det är, en slags frekvens. Och vi börjar vibrera i kroppen i känslor utav tanken. Och vibrationen i kroppen är olika beroende på vilken känsla vi har. Vi observerar förnimmelser i kroppen, våra känslor. Det kan vara känslor av sorg, skam, skuld, hat, rastlöshet, oro, ångest, glädje. Alla olika former av känslor. Men de här känslorna är oftast ett resultat av hur vi har tänkt. Så tanken är en typ av förnimmelse som vi kan observera. Och känslan i kroppen är också en typ av förnimmelse som vi kan observera. Och det är vår huvuduppgift i vipassana meditation. Den fysiska kroppen observerar vi också inom vipassana meditationen. Och det är huvudmålet med det hela inom vipassana. Att praktisera, att känna förnimmelser, finare och finare förnimmelser ju mer du tränar. Du tränar upp skärpan av ditt sinne. I början kan det vara svårt att känna förnimmelser när man tränar vipassana meditation. Jag känner inget. Varför känner jag inget? Är det något fel på mig? Det kan bero på att sinnet fortfarande är lite luddigt. Att din skärpa, mentala skärpa, inte har tränats upp riktigt ordentligt. Och det gör vi i Anapana-meditationen. Tränar vi på koncentration av sinnet. Så Anapana-meditationen är ju en koncentrationsövning som senare ska leda till att vi kan praktisera vipassana mycket bättre. Och de fysiska förnimmelserna i kroppen, det är också biokemiska förändringar, precis som tankar och känslor. Vad är det vi kan känna på kroppen, på huden och i kroppen? Vi kan uppleva värme, kyla, smärta. Det kanske sticker till, det kliar, det pulserar, det stramar, det vibrerar. Man kan känna ett tryck, det känns dumt. Som vätska, som svett. Det kan kännas mjukt, hårt, en spänd muskel, magont. När vi andas så kan vi känna lungorna expandera. Det finns såklart flera olika typer av förnimmelser man kan upptäcka. Och det är ju för dig att utforska i vipassana meditationen. Vad du än upptäcker på kroppen så är den sanna naturen för en förnimmelse att den uppstår och den försvinner. Vi kanske observerar att det kliar på benen. Vi fortsätter att observera och efter ett tag så slutar det att klia. På det här sättet går vi runt från det mentala till känslorna till den fysiska kroppen och studerar, observerar alla typer av förnimmelser. Ju mer vi jobbar så här, desto mer förfinade förnimmelser upptäcker vi. Har du jobbat hårt med vipassana meditationen så kanske du upplever fina och subtila vibrationer i vissa delar av kroppen eller i hela kroppen.
Och det är ju slutresultatet av att man ska jobba upp förmågan att känna vibrationer i hela kroppen. Att upptäcka förnimmelser på varje del av kroppen. Men när du praktiserar vipassana och förnimmelserna så ska vi inte jaga inom ett visst område. Vi ska inte söka efter någon speciell förnimmelse som vi önskar att den kom till. Utforska det aktuella området helt förutsättningslöst utan att förvänta dig av att upptäcka en förnimmelse. Observera bara det aktuella området utan att leta. Om du inte känner en förnimmelse inom ett aktuellt område som du just nu observerar, dra inte för länge på tiden utan gå bara vidare till nästa område och utforska det på samma sätt. Till slut kommer du att känna någon typ av förnimmelse när du går igenom hela kroppen. Men vissa delar i kroppen kan vara lite stumma ibland och sinnet kanske inte tillräckligt skarpt. Men då går vi bara vidare till nästa område och nästa varv kanske vi känner en upplevelse där vi inte tidigare kände någon förnimmelse. Så på det här sättet jobbar vi i vipassana meditationen. Vi går från huvudet, det mentala, till känslorna och sen ner i den fysiska kroppen och tränar upp förmågan att känna och uppleva mer förfinade kroppsliga förnimmelser. Små vibrationer på kroppen. Varenda del av kroppen vibrerar hela tiden. Men vårt sinne är så trubbigt så att vi upplever inte det. Men träning i vipassana så kommer du en dag att uppleva vibrationer i hela kroppen.